bra träning idag, grabbar. Riktigt gott att se viljan. Den viljan vill att ni ska visa i helgen också. SM-slutspel i Jönköping. Det är det vi har kämpat för hela jävla säsongen. Och det är vinst som gäller, inget annat. Är ni med? Ja. Laget kommer stort sett se ut som det gjorde förra matchen. Lukas går in på vänsterkanten. Robban går in på höger mitt. Simon går in på topp. Vilket betyder att Andreas, Jimmy, Medi, Zlatan börjar på bänken. Varför? Varför? För att vi har tagit ut dem i elva som vi tycker har varit bäst på träningen. Ja, men ta ut mig då. Ja, men det du har presterat på träningen. Du är inte 100%, jag vet inte vad om du... Vad snackar du då? Va? Lugna ner dig. Vadå lugna ner dig? Du och jag kan ta en diskussion om det här sen. Inte nu. Din jävla kalanka. Jag säger det bara för att du inte vill ha med mig i laget. Du, passa dig. Passa mig, va? Yeah. Är det du eller någon fassa från Lina som tar ut laget? Du, nu räcker det. Håller du flabben, så sätter du dig ner. Du börjar på bänken. Slutsnackat. Är det så att du inte passar dig nu, så kan du få spendera hela nästa säsong på den jävla bänken också, fattar du? Sätt dig ner! Sätt dig!